Ja, köttbullar och surströmming i all ära, men vad mer är typisk svensk mat? Och vilka matkombinationer är unika för just oss svenskar? Det ska vi prata om nu med författaren och måltidsforskaren Rickard Tellström. Välkommen hit. Tack så mycket. Det här tycker jag ska bli oerhört spännande att höra. Jag har faktiskt haft förmånen att bo i lite andra länder också. Så ja, då har man ju chockat dem med våra svenska traditioner ibland. Ja, vi tänker oss kanske att nej, men vi har ingen svensk matkultur eller något speciellt. Men vi är jättespeciella, absolut. Är det så? Och du ska ju starta med en liten quiz här. Precis, vi börjar med en liten quiz. Du får en trio här av svenska produkter. Vilken är äldst av dessa tre? Vi börjar med självplockgodis, vi går över med Kalles kaviar och pizzasallad. Vilken är äldst av denna trio? Jag tror Kalles kaviar. Jajamensan. 1950 kommer den, efter andra världskriget. Och sen kommer pizzasalladen runt 69-70. Den kom i samband med pizzan ändå. Ja, grejen är den att vi har nämligen ingen tradition i Sverige av att äta den här typen av kålsallad. Det här är faktiskt en holländsk kålslå från 1600-talet. Vi hämtar den från Jugoslavien. Den kommer från Kroatien, den heter kupusna sallad där nere. Och när det finns jugoslaviska pizzabakare så kommer salladen in, eftersom vi svenskar tänker så här: hur gör man mat nyttig som inte är nyttig? Jo, man lägger till någonting. Pizza, inte så nyttigt, då blir den nyttigare med salladen till. Eller du vet, med glass. Hur gör man glass nyttigare? Jo, man häller på nötter. Häller du på mycket nötter kan du ta mer glass faktiskt. Det är praktiskt. Det är praktiskt. Och sen kommer självplockgodiset 1984, och det är en sån här politisk förändring. Det blir tillåtet för konsumenterna att själv plocka upp godiset ur den här byttan. Det var inte tillåtet tidigare, så därför är det här en nyhet. Men det känns ju väldigt svenskt. Det är väldigt svenskt. Vi har en väldigt stor förkärlek för just smågodis. Och sen kanske det som alla utlänningar och gästande från andra länder tycker är konstigast är nog lakrisen, som är salt i Sverige. Och där är vi speciella. Det är vi mycket speciella. Vi delar det med Finland. Den här salmiaksmakande lakrisen. Lakris finns ju över hela världen, men är då vanligtvis söt. Mm. Men vi har en stark förkärlek här uppe i norr för mycket salt mat. Hur kommer det sig? Ja, historiskt sett så har vi saltat vår mat av konserveringsskäl. Och då har vi fått en, vad ska man säga, fäbless och gillande av saltmat. Och det är ofta gästande utlänningar som tycker att maten i Sverige är så oerhört salt. Och det är helt riktigt, det är det. Och det ska man ju inte äta för mycket av heller. Nej, inte för mycket av. Precis, men vi kan inte låta bli. Så är det. Du har ju med dig lite olika saker där alltså, också. Precis. Vi måste ju ha lite saker också, eftersom grejer blir alltid lite roligare att titta på. Ja. Det här är någonting också mycket svenskt, den här osthyveln. Egentligen är det en norsk uppfinning från 1926. Men det är i Sverige den slår, för vi är sådana stora smörgåsätare. Och det här tycker ofta utlänningar är mycket märkligt, att vi håller på då att hyvlar det här. Jag hade faktiskt med mig en egen osthyvel när jag bodde i Spanien i många precis. År. Precis. Ja. Ja, men den måste man ha med sig som svensk världen över. En annan sak som också är mycket svenskt, det är den här lilla historien. Det är måttsatsen. Är den typiskt svensk? Den är typiskt svensk. Den här lanseras i Sverige 1951 av Kooperativa förbundet samtidigt med kokboken Vår kokbok. Och det är i Sverige som man bestämmer då att till exempel en matsked, den här då, hur mycket rymmer den? Ja, men det vet alla svenskar i princip. Den rymmer 15 milliliter. Och det är för att vi bestämmer oss för att så ska en stor matsked vara. Tidigare i all matlagning, så när det står en matsked, då tog man den matsked man hade i servisen. Men nu blir det ordning och reda. Det här är folkhemmet, det här är social ingenjörskonst. Så nu blir vår kokbok och en måttsats så det blir lika för alla. Mm. Ja, och det innebär också att vem som helst kan laga mat. Plötsligt är det inte baserat på att du har kunnat det tidigare, utan du kan läsa det till det. Och jag hörde ju tidigare här i matlagningen att ni använde ett kryddmått för att krydda. Det finns också bara i Sverige. Fortfarande? Precis. Det är ingen... ingen som har anammat det där? Då? Nej, utan det här passar liksom vår mentalitet med ordning och reda, social ingenjörskonst, staten har bestämt. Och då blir det rationellt, och det är någonting som vi tycker är jättebra. Och då har vi en annan sån här... Mat på tub? Ja, detta. Det här är då en urklämd kaviartub som jag tog i kylskåpet i morse. Och
Det här är unikt egentligen för världen att ha så mycket mat på tub som vi har. Vi har kaviar, vi har smältostar, böcklingpastej, laxmos, en mängd olika saker. I resten av världen kommer mer och mer också. Ja, och vi gillar den här att det är praktiskt. Så fort du hör någonting att det kan göras lite mer funktionellt, då är vi på som tusan i Sverige. I resten av världen så är såna här tuber, de är förknippade med handkräm, tandkräm eller kanske färgtuber alltså. Men man har inte mat på tub, så det här är också egentligen symboliserande vårt svenska sätt att tänka. Men är det lite mer hygieniskt då att ha mat? Precis, vi tycker ju att det blir mer hygieniskt. Ja, vi tycker det, men är det det? Förmodligen inte. Nej, okay. Utan allt hänger ju ihop med hur du sköter maten, men det här ger för oss då en känsla av att vi har kontroll. Och det här präglar ganska mycket vårt svenska sätt att liksom förhålla oss till mat. Vi har kostcirkel, matpyramid, tallriksmodell, det är ordning och reda. Och i skolan till exempel så ska ju skolmaten vara näringsriktig. Mm. Det är jätteviktigt. Men det sägs ingenting om att den ska uttrycka tradition eller gemenskap eller berätta om vår kultur. Ska den det då, tycker du? Nej, ja, jag tycker ju absolut att det viktigaste med maten, det är förstås den gemenskap och den känsla av samhörighet som det skapar. Att maten sen är näringsriktig, det får räknas som en bonus, men i den ordningen. Jaha, men när det handlar om just det sociala då, vårt sätt att äta, sticker vi ut där på något sätt? Ja, vi sticker ut genom att vi äter väldigt kort tid vid matbordet. Vi sitter nästan kortast tid av världens länder, ungefär en timme per dag i genomsnitt. Vi kan jämföra oss med långsittarna, de som sitter allra längst tid vid bordet, och det är förstås fransmännen. Och det här hänger ihop med att vi i Sverige också anser att det är onödigt att äta flera rätter. För flera rätter, då blir det ju mer matlagning och det blir besvärligt. Och vi vill inte att det ska vara besvärligt, det ska vara enkelt. Så då gör vi en maträtt. Och en maträtt går ganska fort att äta. Medan kommer vi till Frankrike, Spanien, Italien så har man tre, ibland fyra olika rätter. Och det är klart att det tar längre tid. Så vi sitter alltså kortast tid vid matbordet? Nej, allra kortast sitter amerikanerna. Aha, okej. Okay. Så näst? Tredje från slutet är vi. Tredje från slutet, okej. Okay. Men jag har förstått också att vissa kombinationer är vi ensamma om också. Man kan säga att det finns inte så mycket unika produkter i något land i världen, förutom några få då, typ för oss är det då surströmming och kallas kaviar och sånt. Men det som är betydligt vanligare är att länder har olika kombinationsidéer, som vi i Sverige till exempel med kålsallad och pizza. Den hittar man bara här, medan du hittar kålsalladen över hela världen, du hittar pizzan över hela världen. Men det är vi som för ihop dem. Sen har vi till exempel vår stora förkärlek för hackad dill. Och det är en kombo som vi gillar särskilt med mejeriprodukter. Och då kan vi göra allt ifrån crème fraîche, toast skagen, skagen röra. Den uppfinns på 1980-talet. Vi har också dillchips. Och en mängd såna här produkter som vi tycker, man kan säga maträtter som blir bättre om man tillsätter hackad dill. Vad tycker man då om kebabpizzan? Ja, kebabpizza, är den svensk? Den är i hög grad svensk, det är där den uppträder först. Det vill säga kebab finns över hela Mellanöstern och Europa, pizza finns i Sverige. Men vi hade ingen erfarenhet av dem båda och då kan vi föra ihop dem. Så då uppstår de här kombinationerna och det är därför då länder kan skapa ganska konstiga kombinationer. Mm. En av de besynnerliga sakerna när jag var i Japan så åt jag omelett. Och omeletten är ju fransk. Men japanerna kan ju inte äta en måltid utan att det är ris i. Mm. Så då har de en omelett som är fylld med ris. Och sen så gör man en fransk genom att ha brun sås till den. Och då känner man, okej, det finns andra länder som också har konstiga kombinationer. Vi kanske inte är värst med kebabpizza. Nej, ändå. Precis. Stort tack. Otroligt intressant att lyssna på dig som vanligt.